Den här videon är avsedd för tonåringar och vuxna. Om du är under 13 år så bör du inte titta på mina videor. Hej mina små birdiesar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en storytime och idag ska jag berätta om mitt första husdjur. Innan jag kör vidare med min storytime så vill jag hälsa dig välkommen hit om du är ny. Är du inte redan en i bird familyn så kan du bli det genom att prenumerera på min kanal. Glöm inte att trycka på den lilla klockan så att du får en notis varje gång jag lägger ut en ny video. Ett litet önskemål ifrån mig är att du lämnar en kommentar efter dig när du har lyssnat klart på denna videon. Det skulle betyda så oerhört mycket för mig. Inte bara gör det mig motiverad utan jag får också veta vad du tycker att jag har gjort bra och vad jag kan förbättra. Och för den sakens skull ska du inte glömma att trycka på tummen upp. Jag tycker att vi kör igång med min storytime. Nu är ni säkert nyfikna på vad mitt första husdjur var för någonting. Och det ska ni få veta. Det var såklart en liten birdie. Det var så här att en utav mina grannkompisar hade en mamma som hade, jag minns nu inte hur många, jag tror det var kanske 2, 3, 4, jag vet inte riktigt, mer än en i alla fall, underlater. Och jag kommer ihåg att jag älskade dem så himla mycket. Jag kunde sitta och titta på dem, alltså hur länge som helst kändes det som. Jag tyckte de var så fina och jag drömde om att få en egen. Alltså, åh! Jag minns inte riktigt hur jag lyckades övertala min mamma. Men jag minns att jag sparade ihop min veckopeng väldigt, väldigt länge. Och att jag försökte visa henne att jag kunde ta ansvar. En dag så kom min mamma hem med en fågelbur och massa tillbehör. Och de här sakerna hade hon fått utav en kollega till henne. Och det innebar att jag inte behövde spara ihop lika mycket pengar som jag hade tänkt. Eftersom att jag då hade fått de här sakerna gratis. Vilket var, alltså jag var så himla glad och tacksam. Det underlättade så himla himla mycket. Det var inte så att jag fick så mycket i veckopeng. Och det tog väldigt lång tid och jag ville ju liksom ha min lilla fågel. Så nej men det var någonting som jag var så otroligt tacksam över och super glad. Så alltså det enda jag då behövde spara pengar till var till själva fågeln och sen typ fågelmat och kalksten och sådana där saker. Jag kommer inte riktigt ihåg allt man behöver ha till en fågel, men ja. Eller typ om jag ville köpa något speciellt så här, typ leksaker och sånt. Men jag hade i alla fall ganska nyligen fyllt 10 år. Jag fyller år den 17 mars och om jag inte minns helt fel så var det någon gång i april eller i maj eller någonting som min mamma sa att vi skulle åka till djuraffären och köpa min lilla fågel. Alltså åh, och jag kunde knappt tro mina öron. Jag blev så himla glad och pirrig och förväntansfull och alltså det kändes typ som att jag skulle liksom, jag vet inte, jag var bara så himla glad. Äntligen! Det var en väldigt lång resväg dit och ja, alltså jag hade varit i den här djurbutiken många gånger innan och kikat på fåglarna, stått där och beundrat dem och bara typ drömt mig bort. Men det var ju också så jag hade fått veta att de kostade 195 kronor. Så det hade jag sparat ihop till. Och ja, när vi klev in i butiken så gick jag direkt bort till fåglarna. Och då var det en tjej som arbetade i butiken som stod med oss där. Jag kommer ihåg att hon visade upp fåglarna och jag stod och tittade väldigt, väldigt länge. Jag såg, alltså de är ju så fina. Alltså jag verkligen älskar undulater, de är så vackra. Håller ni inte med? Alltså det finns ju så fina färger. Jag följer ett Instagram-konto, det är dock inte från mitt Jean Mysterybird-konto. Men jag följer ett Instagram-konto med en kille som har massa undulater. Och alltså de är så fina färger, de är så vackra, alltså herregud.
Och det fanns så fina där. Gula, gröna, lila, blåa och ja. Men det var en liten blå undulat som jag såg och fastnade direkt för. Och jag sa väldigt bestämt att det var den fågeln jag ville ha. Och jag minns att de frågade både min mamma, frågade mig och hon då i, som arbetade i butiken frågade om jag var liksom helt säker och så. Och det var jag definitivt. Och jag kan säga, alltså gud, jag blir så tårögd. Jag kan säga att jag ångrade inte det en enda gång att jag valde henne. Alltså, jag saknar henne så mycket. Jag trodde inte att jag skulle bli så känslosam. Alltså jag hade aldrig någonsin kunnat tro att den här fågeln skulle bli min bästa vän. Jag har ju liksom aldrig i hela mitt liv känt att jag hör hemma någonstans eller att jag passar in. Jag har liksom haft kompisar i skolan och så, men jag har aldrig känt att någon förstår mig eller att jag liksom har passat in med någon. Jag vet inte, det var bara så här. Det kändes som att, som att hon förstod mig. Det kändes bara så himla skönt att jag kunde prata med henne om allting. Och, alltså hon var med mig överallt. Vi gjorde verkligen allting tillsammans. Alltså ni förstår inte. Det kändes så himla magiskt på något sätt. Och jag älskade hur hon kunde flyga fritt. Och om jag liksom ropade på henne så kom hon flygande. Så jag kunde vara i köket och ropa på henne. Och så kom hon flygande, så det var en ganska lång bit dit. Alltså det var, alltså, lilla vännen, men jag saknar henne. Hon älskade att sitta på min axel och ofta så brukade hon liksom burra ihop sig med mitt huvud när jag låg i sängen. Och någonting som jag älskade att hon gjorde, det var att hon med sin lilla näbb liksom typ putsade mina ögonfransar. Så här, fram och tillbaka. Så här, det var så himla skönt och mysigt. Och hennes blå lilla mage var så himla gosig. Alltså, Och jag älskade hur tam hon hade blivit och hur hon liksom alltid svarade tillbaka när jag pratade med henne. Det var liksom, jag hade aldrig kunnat tro. Det var liksom mitt första djur och jag hade inte så stor erfarenhet av djur överhuvudtaget. Men jag hade aldrig kunnat tro liksom att det skulle vara så att ha en fågel. Och hon, om jag, alltså jag kunde göra ett speciellt ljud och då svarade hon alltid på samma sätt. Jag brukade göra så här. Och då brukade hon göra så tillbaka. Och så kunde jag till exempel så här. Jag kunde säga hennes namn och sen bara. Och så kunde hon göra. Och så kunde jag bara. Alltså hon härmade hur jag gjorde. Det var så himla roligt. Alltså herregud, den där fågeln. Jag behövde verkligen henne i mitt liv. Hon hade en högst upp i hennes bur så hade hon liksom en gunga med speglar på vardera sida. Och hon älskade sitta där och spegla sig själv. Och hon älskade att ha så här leksaker, typ bollar med så här plingor eller bjällror på. Hon älskade såna saker. Och jag kommer ihåg hur hon alltid tyckte om att bada. Hon hade ett liksom badkar vid sin bur. Och sen så hade, alltså typ om jag hade satt igång vattenkranen i köket så tyckte hon om att stå på mitt finger och jag höll henne under kranen så att hon liksom duschade och lekte med vattnet. Hon tyckte det var så himla kul, alltså hon var med överallt, verkligen, alltså hon var så himla rolig att ha med. Typ om jag satt och åt så kunde hon också sitta där på bordet så kunde jag ge henne så här typ en liten brödsmula eller så här. Det var alltså och jag kommer ihåg så här, hon älskade att bita på så här på papper, framförallt på böcker, alltså så här bokpapper, typ om jag satt och gjorde en läxa. Och det var, alltså jag kommer exakt ihåg hur de här små, alltså hur det här mönstret eller formen som hon bet på pappret, hur det blev. Alltså, saknar henne.
Och jag kommer ihåg hur jag någon gång liksom fick förklara för läraren att det är min fågel som har gjort det där. Jag vet inte om min lärare trodde på mig, men det var ju så. Åh, verkligen så himla gosig. Och hon var liksom, hon var inte rädd eller någonting. Jag kunde liksom klappa henne och det var lätt att klippa klona och... Alltså, lilla hjärtat. Hon... Som ni förstår så lever hon inte. Hon... Alltså gud, jag känner bara kärlek för den där lilla varelsen. Jag var 23 när hon dog. Och jag blev väldigt, väldigt ledsen. Alltså, jag trodde inte att jag skulle sitta här och gråta i den här videon. Ja, det kom så mycket så här känslor. Lilla gumman, hon var så underbar. Ja. Jag har i alla fall fått lite frågor som jag tänkte att jag kan försöka svara på då. Den första frågan är, hur spännande var det att få ett första husdjur? Och det var otroligt, otroligt spännande. Som jag sa så hade jag liksom ingen erfarenhet av djur på det sättet. Alltså jag hade aldrig haft något husdjur innan. Och av vad jag minns så var det ingen liksom släkting eller sån som hade något husdjur heller. Jag hade kompisar som, alltså grannkompisens mamma, de hade ju då underlater, de hade också en katt. Och det fanns också andra som hade, alltså mycket så här hundar runt omkring. Det hade jag erfarenhet, hjälpte till liksom att gå på promenad med hundarna och ta hand om dem om deras matte eller husse var på jobbet och så. Men inte så här något eget husdjur. Och alltså det var... Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle bli på det sättet. Och särskilt inte mina fågel. Jag hade liksom inte... De fåglarna som jag hade suttit och tittat på, det var inte så att de var ute och flög och var tama och så, utan de satt ju där i sin bur och så. Men den här älskade fågeln blev ju liksom som en person, eller hur ska jag säga? Verkligen som en bästa vän som gjorde liksom allt med mig. Gud, jag ber verkligen om ursäkt. Jag visste inte att jag skulle bli så här känslosam när jag pratade om henne. Det var under många, många år som hon verkligen betydde allt för mig. Det var som att hon var den enda jag hade genom allt det svåra. Och som jag sa, jag kunde liksom prata med henne om allt. Det var inte så att hon pratade med mig tillbaka som en människa kan. Men det var ändå så här, men ni som har djur eller typ... omger er av djur eller till exempel hästar och ni, jag tror att ni fattar vad jag menar när jag säger så. Hur gammal var du när du fick ditt första husdjur? Jag hade då ganska precis fyllt 10. Och hon var född den 1 april. Nu tänkte jag säga årtalen, men det skilde 10 år mellan oss. Ja, jag tyckte det var så himla roligt. Hur mycket ansvar fick du ta av ditt första husdjur? Det var jag som hade ansvaret för henne. Det var jag som skötte om henne och gjorde rent i buren och ja, men allt sånt där. Jag fick hjälp med att klippa klorna. För det vågade inte jag göra. Jag var så rädd att jag skulle komma för nära pulpan liksom. Och nej. Och sen så, det var jag som brukade köpa mat och sånt också. Men alltså inte alltid bara jag. Men ja. Det var jag som hade liksom, vad ska man säga, typ 90-95% ansvar över henne liksom. Vad hette ditt första husdjur och vad kallades det för? Vi hade så här, jag bodde lite på landet, lite på landet kan man säga så. Vi hade en bokbuss som kom hem till oss varje måndag, inte hem till oss men till våran lilla by varje måndag. Och det brukade typ bara vara jag i den där bokbussen. Det var så himla mysigt. Jag har alltid tyckt om böcker och tyckt om att vara på bibliotek och så. Men det var den här bokbussen, det var något extra speciellt. Ni som har erfarenhet av bokbuss, ni vet kanske vad jag menar. Det var i alla fall så mysigt att bara kunna
sitta där och läsa lite i lugn och ro eller stå där och titta igenom i alla fall, så lånade jag mycket så här böcker om fåglar och alltså faktaböcker och sånt. Och då läste jag i de där faktaböckerna att det kunde vara bra att ge en underlat ett namn där den hade liksom typ två bokstäver i mitten. Alltså kort namn med två bokstäver i mitten. Jag vet inte om jag säger det exakt som det stod, men alltså typ, vad ska jag ge för förslag? Typ Polly, Molly, Milla, att det skulle vara, nu säger jag bara med L i mitten, vad finns det mer för namn? Typ Putte, Nicky, ja, jag vet inte, där är så här två bokstäver, jag vet inte ens om det är så, men jag i alla fall valde då namnet Lotta. Jag vet inte riktigt var jag fick det ifrån, men jag tyckte det var så himla gulligt, lilla Lotta. Så jag kallade henne för Lottis, men mest så kallade jag henne för Lillis. Jag vet inte varför, men ja, jag tyckte i alla fall om att kalla henne för Lillis. Så att mest så sa jag Lotta eller Lillis. När du skaffade ditt första husdjur, var det som du tänkte dig? Var det liksom svårare eller enklare än vad du hade trott? Det var ju inte alls som jag hade trott. Alltså jag trodde inte att hon skulle bli sådär tam och alltså... Jag hade inte kunnat föreställa mig alls att det skulle bli på det sättet. Det är... Alltså jag hade ju då erfarenhet av de där fåglarna tidigare som jag berättade om. Och det var ju inte alls... De var ju inte tam eller så. Det var... De var ju bara i sin bur. Sen så hade jag faktiskt en kompis som skaffade en undulat efter det som heller inte blev sådär tam. Det gick knappt då att sätta honom, att han skulle sitta på ens finger liksom och ta ut honom ur buren. Och jag kommer ihåg att de hade väldigt väldiga problem med honom. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig det och det var bara så underbart. Jag älskade henne. Jag ville bara skynda mig hem till henne och vara med henne liksom. Det var, hon var mitt liv liksom. Och när det gäller så här skötsel och sånt så det var ingenting jag tyckte var jobbigt. Jag tyckte bara det var jätteroligt att ta hand om henne och hänga med henne och göra allt det där. Och göra fint åt henne och ja, handla åt henne och allt sånt där. Jag tyckte bara att det var jätteroligt och hon var liksom inte jobbig eller någonting. Jag kan inte komma på något sådär som jag tycker är jobbigt. Eller jag kan inte komma på något som jag tyckte var jobbigt med henne. Jag tyckte liksom allt var jättekul. Ja. Älskade, älskade Lotta. Nej men, jag vet inte om jag har så mycket mer att säga. Men inte så mycket kommer på så här. Jag ber om ursäkt att jag blev så där känslosam. Som sagt, jag var inte beredd på det. Hon har ju betytt så himla mycket för mig. Och det jag inte har sagt är att när jag var... hur gammal var jag? Jag måste ha varit... vänta, det ska vi se. Jag tror att jag var... 19. Jo, 19 var jag. Då skulle vi flytta en längre bit bort. Och då frågade jag min mamma om Lotta kunde få bo hos henne. För att jag var så rädd att hon, att flytten skulle bli jobbig för Lotta. Och ja, det kändes inte bra bara. Och även fast att det tog emot att jag inte skulle ha henne kvar då hos mig så kändes det ändå som att jag ville göra det bästa för henne. Så hon bodde med min mamma de sista åren då. Och jag hälsade på henne så ofta jag kunde. Och alltså det blir de sista 4 åren i hennes liv. Så bodde hon då med min mamma och... Mot slutet så sa min mamma att hon märkte att hon... Alltså hon hade blivit tystare, tröttare.
Hon pratade knappt längre. Och ja. Hon blev ändå ganska gammal. Oh shit. Nu kommer det igen. Hon blev 13. Och hon blev 13. Hon, så att hon bodde hos min mamma de 4 sista åren. Och ja, jag hade hört att, eller läst då i de här böckerna, att undulater brukade bli ja, någonstans mellan 10, 11, 12 år kanske. Så jag var beredd på att hon kanske inte skulle finnas kvar så många år till. Och det var också därför som jag kände att jag visste liksom inte om hon skulle klara av flytten. Miljö och ombyte och ja men nytt ställe att flyga på och sådär. Och jag visste liksom inte, det var ändå många timmar också i bil och så. Så att det kändes inte bra. Men hon blev i alla fall 13 år. Min mamma ringde mig sen och berättade att hon hade dött. Och jag kommer ihåg att jag knappt vågade titta på henne. Men jag ville samtidigt säga hej då. Se henne en sista gång. Och Stenis var med mig då och han var så himla stöttande. Ja, men jag vet inte om jag har så mycket mer att säga. Jag är hemskt ledsen att jag blev så himla känslosam. Jag hade inte räknat med det och hade inte förväntat mig det heller. Men hon betydde oerhört mycket för mig. Och hon kommer liksom alltid ha en väldigt stor plats i mitt hjärta. Åh, oh, herregud. Jag kunde aldrig ha haft en bästa vän under de åren i mitt liv. Hon var med igenom så mycket saker med mig. Och jag är så tacksam över det. Och all den kärlek som hon skänkte mig, det var fantastiskt. Och det gjorde nog att jag orkade kämpa så mycket som jag gjorde. Genom det som jag gick igenom. Och för det kommer jag alltid vara henne tacksam. Ja. Om du har haft ett djur, eller om du har haft flera djur, skulle du väl kunna berätta lite i kommentarsfältet om ditt första djur. Det skulle vara väldigt intressant. Och kanske då berätta hur det djuret betydde för dig. Eller vad det djuret betydde för dig. Men i alla fall, jag har inte någonting mer som jag kan komma på som jag kan berätta. Om det är någonting du undrar om Lotta, så får du jättegärna fråga nedan i kommentarsfältet. Så svarar jag på din fråga där. Tack snälla för att du har lyssnat på den här videon. Och glöm nu inte att lämna en kommentar efter dig. Ciao!